Själv så blir det ingenting. Vill ni vara vänliga och tystna lite mer igen? Tyst, jag har lite mer att säga. Vill ni vara snälla och tysta? Så, ursäkta då. Kan jag få er uppmärksamhet igen? Nu när ni vet, det blir ingenting mer. Vill ni vara snälla och lyssna? Så. Då kommer vi att utrymma lokalen den vägen. Och det gäller ju samtliga. Om ni är vänliga, går ut på trottoaren. Där kan ni fortsätta med en opinionsyttring om ni vill i demokratins tecken. Det är inga konstigheter med så. Utan gå upp och fortsätta där uppe. خليكم قاعدين هلا بيطلعونا بخلوه خليكم قاعدين